Här är Fichtelius TV igen och nu sitter jag med Carsten Almqvist på TV4. Det här är alltså en direktsändning nu, Carsten, så du är medveten om det. Det går ut via mitt Twitterkonto. Mm-hmm. Och jag gör så att när jag träffar intressanta personer så går jag ut i direktsändning. Ja. Så att, vad är din bedömning av de stora mediepolitiska förändringsfrågorna just nu? Att de måste adresseras. Ja, hur då? Adresseras ett töntigt ord. Ja, de måste diskuteras. Ja. Och, vi har haft en väldigt intressant lunch här som jag skulle vilja återge under lite mer ordnande form. Ja, den borde vi ha sänt. Där inte minst frågan om att dela upp det här mellan affärsmodellerna som vi i kommersiell media, det måste vi lösa själva. Den läxan måste vi göra. Men det demokratiunderskott som kan bli följden av att mediebolag runt om i Sverige måste lösa sina utmaningar, det är däremot en politisk fråga som hänger ihop med till exempel public service uppdrag. Men jag vill nu göra en marxistisk analys av det här. Mm. Jag kan nu sända direkt, i princip globalt om man talar svenska. Och den enda utrustning, de enda produktiva verktyg jag behöver är den här, det är den här telefonen. För 10 år sedan behövde du äga ett sändarnät och en studio och sådär. Precis. Den här maktförskjutningen, vad kommer den att innebära, tror du? Den är i grunden väldigt positiv. Den innebär också att de traditionella stora mediehusen, deras affärsmodell, alltså deras grundidé om att locka många tittare och ha ett distributionsmonopol och sen sälja reklam på det, den är inte kaputt, men den är kraftigt under tryck. Till förmån för någonting nytt som kommer ur det här. Än så länge har vi inte riktigt sett vad affären är ur det här. Att det finns en demokratisk positiv effekt i det här, det är ingen tvekan om. Men återigen, de här stora husen, vare sig det är lokaltidningshus eller tv-företag, de är under tryck. Och på kort och mer lång sikt så kommer det att bli, det finns risk för ett demokratiunderskott. Det är en politisk fråga. Gör det här för långt, så att vi nöjer oss med det här samtalet med Carsten. Och nu experimentet är att se vad händer när man lägger ut sånt här direkt. Är det nu överhuvudtaget någon som ser det? Så klart för nu.